Troy Davis har blivit anklagad för att ha skjutit ihjäl polismannen Mark McPhail i Georgia. Vi dömer dig för mordet på Mark McPhail. Jag begär ett lungdetektortest. Begäran avslås. Inga fysiska bevis till att det var Troy. Det enda bevis var vittnesmålet. Men 7 av 9 vittnen drog tillbaka sina vittnesmål. Du har mördat polismannen Mark McPhail och du döms här med till döden. Kampen för rättvisa slutar inte med mig. Den här kampen gäller alla Troy Davis som levt före mig. Och alla det som kommer efter. Jag är vid gott mod och jag ber om att känna ro. Men jag kommer inte att sluta kämpa förrän jag tagit mitt sista andetag. Enligt Amnesty är dödsstraffet helt oacceptabelt och måste avskaffas. Dödsstraffet är den allra mest extrema formen av grym och förnedrande behandling. Det är dessutom oåterkalleligt. Många oskyldiga har avrättats i flera av världens stater och Amnesty tycker att världens regeringar borde inse att dödsstraffet inte är ett straff, det är ett brott. Jag är oskyldig. Må Gud förbarma sig över er som ska ta mitt liv.